Välkommen till andakt från Sjukhuskyrkan och Skogshöjdskyrkan här i Trollhättan. Välkommen till gudstjänst här på sjukhuskyrkan här på Näl. Jag heter Ulrika Svensson och är sjukhusdiakon här. Vi befinner oss nu utanför sjukhuset i en berså där det finns ett träd planterat för de som har donerat organ till andra människor som behöver dessa för att kunna leva vidare. Det är en fin minnesplats av deras fina gåvor som det gett. Denna söndag handlar det om Guds gåva till oss och det är vårat dop. På pingstaftonen så var jag på konfirmation tillsammans med flera. Ja, fast det var hemma som jag var tillsammans med alla de andra på sina håll. I våra egna soffor, mobiler, på YouTube. Och i en av de här grupperna som hade ett litet drama så var det konfirmander som berättade om en flicka som hade gjort ett tåg när hon var liten i Träslöjden. Och när det var dags, hon var kanske i konfirmationsåldern, så var det dags att röja bland alla saker. Och då blev det så att då skänktes mycket leksaker till just en second hand affär. Sen gick tiden och efter 5-10 år så kom hon tillbaka hem och såg att den här second hand-affären skulle ha auktion. Och där på en hylla, där såg hon sitt tåg. Hon blev ivrig och när det var dags att auktionera ut den så ville hon ha den. Och hon gav bud, men det var fler som var intresserade av detta tåg. Men till slut så vann hon detta. Och hon fick ge 500 kronor för tåget som hon själv hade gjort. Och när hon hade kommit hem så skrev hon sitt namn på tåget. Och så sa hon, ja, nu har jag gjort dig. Och jag köpte tillbaka och skrivit mitt namn på dig. Nu är du min. Det är en fin bild att vi är Guds barn. Vi döps ibland tidigt och ibland döps vi mitt i livet. Gud finns hos oss hela tiden och nämner oss vid namn och ger oss sitt namn. I en av texterna som är denna söndagen får vi följa Filippos, en av lärjungarna på hans väg till Gaza. På vägen där så hör han att någon läser ur Jesaja. Han frågar mannen, vet du vad det betyder? Nej, sa mannen. Men du får gärna förklara. Och den här mannen, han jobbade för en etiopisk drottning. Egyptisk drottning var det. Och han förklarade. Och den här hovmannen, han blev så inspirerad och sa, här är en sjö. Kan inte jag också få döpa mig? Det här tror jag på. Och de klev ut och han blev döpt. Låt oss be. Gud, tack för att du genom dopet har förenat oss med Kristus i hans död och uppståndelse. Hjälp oss att dag för dag leva i vårt dop och mogna i vår tro. Vi ber för all personal på våra sjukhus, boende och hemtjänstpersonal. All blåljuspersonal, ge dem kraft att orka och ge dem tid att vila. Vi ber för alla patienter, boende och alla närstående som inte kan besöka sina nära och kära. Hjälp oss att hitta smarta och trygga sätt att kunna ses.
Ge oss tålamod att hålla ut i denna coronatid. Så ber vi tillsammans den bön vi brukar be när vi döper barn. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går, du förbliver fader vår. Amen.